2016 startade omvandlingen av Slussen från en trafiklösning till en mötesplats. Dagens två broar ersätts av en bro och kollektivtrafik, gående och cyklister ges mer plats. Vid Södermalmstorg uppförs en publik byggnad för till exempel restauranger eller kulturverksamhet. Parallellt med tunnelbanebron byggs en ny gång- och cykelbro. Stadsgårdsleden läggs i tunnel. Ovanpå uppförs nya kontorshus och en ny park anläggs från Katarinahissen ner mot kajen. Nere i berget under Mosebacke får busspendlarna från Nacka och Värmdö en inomhusterminal. Den publika byggnaden får transparent fasad som gör att man kan ta del av utsikten inomhus oavsett årstid. Under gatuplanet skapas utrymme för handel och god service åt både pendlare och närboende. Och Ryssgården får fortsatt plats för torghandel. Katarinahissen förblir ett viktigt landmärke. Och i den nya Katarinaparken har man utsikt över Saltsjön och Skeppsholmen. Intill parken finns det möjlighet till butiker och restauranger i de nya kontorshusens bottenplan. Och under den nya huvudbron kan man ha kaféer som gör platsen levande både dagar och kvällar året om. Det öppna vattentorget får sittbara södervända trappor längs Gamla stansidan. Och Södermalmsidans trappor byggs så att dessa och kajerna kan nås av solen under hela sommarhalvåret. Nya Slussen blir en trygg och effektiv knutpunkt för alla trafikanter, där läget mellan Mälaren och Saltsjön tas tillvara. Vattnet görs mer tillgängligt med nya mötesplatser för både stockholmare och besökare.